Vi ska sondmata så här. Man gör väldigt konstiga saker hela tiden. Jag menar allt från mat. Göran, lite mer stöt än försöka söka stummer. Så där är det bara mitt mat som har. Det ser helt naturligt ut. Organisera matkrig till. Borra däck till. Ja. Man gör konstiga saker helt enkelt. Det är klart det är kladdigt, men det är som det är. Nu är det alltid kul när det börjar ryka och gnistra och sådär. Det blev ju en sån där tratt. Där. Så att Robert höll på att sprängas själv faktiskt. Det är alltid kul. Tack! Satan! Gick det bra? Ja, det brände till på handen. Ja.